Per Karlsson och i samma veva en enorm hyllning till sig själva, svensk fotbollspublik. Det är något utöver det vanliga. Ja, överlägsen skulle jag säga. Det spelar ingen roll nästan. Om de stora lagarna bestämmer sig så är det rysningar alltså. Och det är klart att det här är något som alla drömmer om. De här små killarna som står där nu skulle också vilja ha så här. Men det krävs ett jäkla jobb och som det står på de här tifona varje dag. Det är där det krävs också. Inte bara när det är kul och solsken och sommarlov och kort som jag brukar säga. Utan varje dag för att bli så här stor. Som sagt, nu hör vi det omisskännliga smattret ifrån kortsidan. Ligger några sedlar i tifohinkarna och några timmars arbete bakom det där. Ja, han ser ju på Per också. Han är ju otroligt svårt att ta in det här. Det är så himla stort även för honom. Det är inte bara att det är så här. För man ska komma ihåg en sak att de flesta av de här supportergrupperna, oavsett vilket lag man håller på. Ja, jag blir småförbannad så att han inte får komma in. Nu rullar den här inne. Ramsan för 346 matchersmannen i Allsvenskan i AIK-tröjan, Per Karlsson. Okej, då tar vi det från början. Min familj, mina vänner är här idag. Och jag är glad att ha fått se det här skådespelet. Det har varit otroliga scener. Jag tror jag talar för alla. När jag säger att det kommer stanna kvar för oss i resten av våra liv. Jag har fått så mycket kärlek, inte bara idag, utan den sista tiden, över flera år egentligen. Och när jag skulle förbereda mig på vad jag skulle säga här idag så slog det mig att jag fick en video skickad till mig i somras.
Videon visar en annan spelare som avslutar karriären framför sin hemmapublik på Olympiastadion i Rom. Där är min Olympiastadion. Och jag tror många av er känner till honom. Hans efternamn är Totti och det finns inga andra liknelser mellan oss än att vi kanske håller just ett tal så här efter en karriär. Oavsett vad så lyssnade jag på hans tal och det var en sak jag kunde relatera till. Och det är att när en fotbollskarriär är klar, då är det dags att bli vuxen. Då är det dags att växa upp. För jag har levt i en pojkdröm i hela mitt liv. Och det har varit en ära att verka som fotbollsspelare. Det har varit en ära att vara AIK. Framförallt har det varit ett privilegium att få leva sin pojkdröm. Men jag vill inte växa upp. Jag vill inte bli vuxen. Jag vill fortsätta leva den här pojkdrömmen. Därav är det lite sorgligt att säga farväl, även om jag försöker vända det här till något positivt. Och det är att jag gett mig själv möjlighet att spela så länge. Och det är delvis, eller ska jag säga, framförallt tack vare er. Ni har varit en fantastisk publik, ni har pushat mig framåt, ni har knuffat mig framåt. Jag behövde vara på tå. Ni har gjort mig till en bättre version av mig själv. Och det kommer jag evigt vara tacksam för. Så tack för att jag fått leva min pojkdröm tillsammans med er alla. Tack för att jag vill likväl tacka för att jag har fått bli den, just en bättre version av mig själv. Och det är tack vare er. När jag står här ikväll vill jag också lyfta blickarna mot min fru Mia. Hon är här. Det hade inte varit möjligt utan henne. Hon är navet i min familj, i mitt liv. Och liksom ni har gjort mig till den där bättre versionen av mig själv. Alexander är här, det är min son. Han är 6 år gammal. Kom, Alex! Han älskar fotboll. Han älskar AIK. Min dotter är här också idag, Stella. Hon har inte varit på så många matcher än. Men en dag ska jag berätta för henne vad pappa har sysslat med alla de här åren. Min familj är här. Mias familj, mina vänner, sitter uppe på västra läktaren. Och likt jag sa i början, jag är glad att de fick se det jag såg ikväll. Jag hade tänkt att jag gjort någon slags gärning, men efter idag så måste jag omvärdera det. Det har varit en fantastisk scen. Jag vill säga tack till AIK också. Henrik i spetsen som tillsammans med de som arbetar kring honom, Henok och ledarteamet, som gav mig möjligheten att
faktiskt få äntra gräsmattan en sista gång här. Jag känner att hela klubben verkligen ansträngt sig för att jag ska få ett fint avslut. Och det är likt till publiken. Det kommer jag vara evigt tacksam för. Ni har verkligen gått den här extra milen, så att säga. Tack så mycket. Vill ni höra mer? vad ska vi säga då? Vi kommer att avsluta med ramsa, men jag tänkte säga några... Vad har det gått? Har det gått 19 år sen jag gjorde min första match här? Och den här spelaren som står här idag, han är lika hungrig, lika motiverad som jag var en gång i tiden. Däremot är det andra saker som gör att jag står där jag står nu. Och hade det bara handlat om min glädje till AIK, min glädje till fotboll, så hade jag fortsatt pushat 40. Jag vet att ni ska ha med det. Jag uppskattar allt ni har gjort, allt ni gör. Och jag lägger mig platt helt enkelt. Ska vi ta en ramsa eller? Vi har slut på ord här. Det finns ju två att välja på, men låt oss tillsammans köra. Okej, då tog vi igång. Världens bästa konsol, han gör det. Jag vill också säga att bland det jag inte tackade var faktiskt mina lagkamrater som står här bakom mig. Om jag är dåtiden så är det här framtiden för vårt lag. Och det har varit en värdig, det har varit en... En fin sista tid, trots att jag går skadad, så har det här varit stöttande killar, fantastiska killar. Jag liksom framför er så lägger jag mig platt inför mina lagkamrater som har uppmuntrat idag också. Det är en
Det är en fin scen att stå. Fin scen att stå. Nu bland. Det är fint att se dem stå bakom i ryggen. I och med att vi inte har så mycket mer ord, kan ni hjälpa mig med låt nummer två så kör vi igång det också. Tack, jag känner verkligen en... Det som började i tårar ikväll har jag faktiskt bytts ut till, till en glädje. Jag känner enorm stolthet att stå här. Och det är så många kvar som lyssnar till mina ord. Det är fantastiskt. Men nu börjar ordet ta slut och jag måste nästan lämna över till någon annan.